Ja, då startar vi. Kul att ha er här. Vi har Per Magnus Johansson som är psykoanalytiker, utbildad i Paris, är psykolog och legitimerad terapeut, är också docent i del- och lärdomshistoria och har ett aktivt arbete både som föreläsare, författare och träffar patienter och handleder. Vi har Ruben Östlund som är, förutom får man säga, Sveriges mest kända regissör just nu, mest framgångsrika regissör, också professor på Konstakademin Valand. Vi har nu sett filmen The Square och de som är i publiken här är företrädesvis personer som jobbar inom psykiatrin, framförallt på Sahlgrenska universitetssjukhuset, men det finns även på andra platser. Men det är en öppen inbjudan så det finns även andra personer här. Och min önskan och förhoppning är att vi skulle kunna ha ett samtal där vi reflekterar kring filmen The Square, både från ett mer allmänmänskligt perspektiv, men att vi också knyter an på något sätt till den psykiatriska praktiken. Både liksom patientperspektivet men också utifrån medarbetarperspektivet. Och jag tänker att vi sitter här en knapp timme och sen så när tillfälle ges så släpper vi in publiken. Min förhoppning är också att inte vi ska ha ett samtal där jag ställer frågor och sen så svarar Ruben. Och när Ruben är färdig så svarar Per Magnus. Och när Per Magnus är färdig så tar jag nästa fråga. Utan jag skulle önska att ni griper in i varandra. Och jag tror utifrån min kännedom om er att det snarare kan vara tvärtom. Att jag kan behöva gå in och bryta er kanske. Så får det bli en lämplig avvägning. Men tack så jättemycket för att ni ville komma hit. Och jag tänkte jag skulle starta med en första fråga till dig, Ruben. Och det var att för några år sedan så visade vi filmen Turist, som du berättade inledningsvis, på Östra sjukhuset. Och efter den filmen så konstaterade vi att det var ganska framgångsrikt och många som uppskattade den. Och du började genast bubbla om nästa filmprojekt. Och jag kan inte riktigt redogöra för allt du sa, men det var just filmen The Square. Och du var väldigt uppe i den och då sa vi redan då att vi skulle göra om det här. Och nu är vi här. Kommer du ihåg någonting var det någonting som stämde från det samtalet med det du såg? Jag tyckte nog att jag kände igen din inledningsanförande som inte... Vi filmar ju det här samtalet och de som ser filmen efteråt vet inte riktigt vad du sa innan filmen startade. Men jag kände absolut igen det. Men jag tänkte komma till en sak och det är att trots att man på ett sätt skulle kunna uppfatta som att den här filmen, att alla uppfattar den lika, så skulle jag ändå vilja höra lite vad du tänker kring att det kan uppfattas olika. Jag skulle kunna läsa upp några recensioner, men också utifrån att du har blivit intervjuad så fasligt mycket efter att du fick den här utmärkelsen och har varit i många samtal. Så jag tänkte jag skulle läsa upp här. En recension så står det så här. I The Square råder enligt inskriptionen en frizon för jämställdhet och omsorg, alltså ett slags flyttbart paradis fritt från skam och skuld. Konstverket Rutan finns på riktigt, en ruta där total acceptans och frid råder. Det moderna konstmuseet ska ställa ut ett konstverk i form av en symbolisk kvadratisk ruta, idén om en avgränsad yta för människor i behov av stöd eller medmänsklighet. Om någon beträder rutan måste den få hjälp. Den kan liknas vid ett övergångsställe i trafiken. En utopisk ruta i vilken lika rättigheter och skyldigheter ska råda för alla. The Square, ett verk som ska påminna om vårt gemensamma ansvar i det offentliga rummet. Och sist men inte minst vad du själv har sagt vid ett tillfälle. Vissa element är svenska. Idén om rutan som filmen tar sin start i, en symbolisk plats där man ska påminnas om ett gemensamt ansvar, är skandinavisk, svensk från början. Alltså av de citaten håller jag med mig själv minst, måste jag säga. Men jag tror att jag menade med den, så tror jag att jag menade att jag tyckte att, själva idén hade ju uppkommit utifrån att jag är svensk och jag och Kalle är svenskar och att vi kommer från ett skandinaviskt samhälle där man på något sätt kanske har en stor tilltro till staten och man har stor tilltro till en gemensam överenskommelse. Så är det nog det jag har tänkt lite med mitt egna citat där, att jag pratade med väldigt många om den här idén kring rutan från utlandet och sådär.
Och jag hade nog en tanke först om att de inte skulle kunna koppla an till den riktigt så som jag tyckte att den här idén var bra då. Men det var inte riktigt min upplevelse. Men jag trodde nog först att den var mer liksom skandinavisk i tilltron till den gemensamma överenskommelsen. Och jag tror att ni vet att jag pratade ju om liksom övergångsstället här innan. Man kan ju fråga sig varför det är intressant att dra en sån simpel liknelse. Jo, för att jag tror att människan är så enkel väldigt många gånger att om vi tittar på den kulturen som vi lever i och det som styr vårt beteende så behöver man inte vara krångligare än så. Men däremot är problemet att underbygga en sån här idé i ett samhälle. Så om rutan ska ha en funktion eller om en övergångsställe ska ha en funktion så kräver det extremt arbete för att vi ska gå med på den här överenskommelsen. Men för att en gång till då bara komma till trafikreglerna, så jag tycker det är en fantastisk sak ju. Så kan man säga att vi kör ju på höger sida av gatan. När man går ut, alltså alla kör ju på höger sida av gatan. Och var det 63 tror jag vi bytte från vänster till högertrafik. Och det skedde under en natt. Och det var färre olyckor den helgen än vad det varit den föregående helgen. Så det finns ju någonting i mänskligheten och i vår förmåga att organisera oss och komma överens om en gemensam fiktion, kan man ju faktiskt prata om. Om ni har läst Sapiens tycker jag är en jättefin liknelse där om att det är fiktioner som vi går med på och som vi har tilltro till. Så att idén med rutan har ju varit väldigt mycket kring det här då, att påminna oss om en viss typ av värderingar och ge uppmärksamhet till en viss typ av värderingar i den tiden den vi lever i nu. Och om man tittar på det här humanistiska budskapet då med tillit och ansvar och så vidare, och att vi ska ha ett jämlikt samhälle, så är ju det frågor som liksom politiken och religionen har sysslat med. På något sätt har ju vi människor sysslat med detta sedan civilisationens början. Och rutan är egentligen bara ett nytt sätt att försöka påminna oss om de här värderingarna då. Och om man tittar på hur politiken har spelat ut sin roll liksom, idag, så kan man ju säga att den är ju, för att om man är politiker idag i ett demokratiskt samhälle, för att kunna bli vald så måste man först få bli exponerad. Man måste först få sin röst hörd. Människor måste veta att man finns. Och för att människor ska veta att man finns så måste man bli exponerad i media. Och för att bli exponerad i media så är det väldigt effektivt att söka sig till en konflikt. För det är väldigt svårt att proklamera liksom fina värderingar som folk håller med om, för det kommer du inte få någon sorts uppmärksamhet för. Så om man tittar på den typen av politiker som har fått uppmärksamhet på senare tid, så har de ju sökt sig till ett väldigt radikalt budskap hela tiden. Och ju mer uppmärksamhet du får, desto mer kommer in i människors medvetanden, desto större risk är det att du får röster. Och så politiken idag är väldigt konfliktfylld. Den är inte så altruistisk om man säger så. Och likadant religionen, som jag upplever den, är väldigt konfliktfylld. Och de här två bärarna av de här humanistiska värderingarna då, har ju på något sätt sysslar idag med väldigt mycket konflikt. Och det var väl därför det var den här idén att försöka dra ner de här värderingarna till något väldigt simpelt då. Är det någon reaktion i omvärlden när du varit i samtal med folk som du blev överraskad över hur de uppfattade filmen? Jag upplever att i Östeuropa och i Ryssland så har jag några gånger med mina filmer och även den här filmen fått möta på reaktioner att folk tycker att det är det här som händer om vi blir för toleranta. Att vi får ett för tolerant samhälle, att vi inte sätter ner foten, att vi inte säger ifrån. Almodovar, när vi vann Guldpalmen, sa jag att det här är ett bevis på det, eller liksom det här är den film som sysslar med det här politiska korrekta helvetet som vi befinner oss i. Och det där är ju egentligen det är saker som inte jag håller med om när jag tänker på filmen överhuvudtaget. Men i övrigt så måste jag säga jag tycker att man diskuterar filmen på någorlunda samma sätt. I USA ser man väldigt mycket på filmen som en komedi, vilket är roligt att tänka på. I Austin vann vi pris för bästa komedi. Och vi är nominerade i European Film Award för bästa komedi.
Och där kan jag också känna en skillnad lite grann. I Sverige så är det som att den kommer lite för nära in på, medan när jag är på visningar andra ställen så är det väldigt, väldigt mycket skratt faktiskt. Så att det är lite sådana nyansskillnader. Men sen tycker jag att man diskuterar ganska mycket samma sak. Och alla frågar, varför har Ann en apa i sin lägenhet? Och varför har han det? Det kan väl Per Magnus svara på, tycker jag. Ja. Nej, det kan jag inte svara på varför han har en apa. Men... Sådär. Hörs det nu? Ja, bra. Nej, men... Alltså jag tänkte... Alltså det är en fråga där som du tog upp, om det är en komedi eller en tragedi. Och det var några tankar jag fick när jag såg filmen. Har du tänkt på att ingen talar med varandra i filmen? Det finns inte en enda människa som talar till någon annan. Ja, men jag håller inte med. Men fortsätt utveckla. Ja, alltså känslan är, när jag ser den här filmen, jag ser om det var det några människor som mötte varandra i något autentiskt samtal. Och då skulle jag svara, nej, inte en enda. Det fanns inte en enda person som på något allvarligt sätt mötte någon annan person. Utan alla, och så tänkte jag så här, Ruben är väldigt skicklig på att skildra den ensamma människan. Och det är också likadant i Turist. Det är också någon osannolik ensamhet som präglar människorna, också i den här filmen. Och sen finns det då den här rutan, och som ju ordet fiktion du använder där tycker jag kändes rätt. Jag tänkte inte på ordet fiktion, jag tänkte på utopi. Alltså det är någon form av avstånd mellan hur människor i den här djupt individualistiska kultur som präglar västerlandet för tillfället, som gör människor helt ensamma, så finns det kontrasten mellan, och där tycker jag du väldigt bra i filmen visar på dessa människors ensamhet, och som alltid då är präglat också av aggressivitet. Människor är ju liksom i den här filmen extremt aggressiva. Antingen passivt eller ljugande eller aktivt. Och sen så finns det en utopi. Och där avståndet mellan den här utopin och avståndet mellan de politiska och religiösa ideal som du skisserar och som har präglat västerlandet och hur människor faktiskt uppträder i faktiskt liv är väldigt påtagligt. Och som jag tycker att den här filmen gestaltar väldigt väl. Alltså. Jag läste häromdagen en artikel som jag inte tyckte var så bra, men det var en artikel i Svenska Dagbladet. Den var inte speciellt bra, men den använde apor, och då tänkte jag det. Och då sa de så här, det var forskare då. De brukar ju ofta tala i egen sak, och de var oroade över den ökade tilltron till false news eller komplementära faktauppgifter. Och då sa den här forskaren, om vi inte längre tror på ackumulativ kunskap så blir vi som apor. Vi börjar om från noll hela tiden. Och det tänkte jag så här när jag såg den här filmen. Den här jag kan inte så mycket om djur och kan inte så mycket om apor. Men om vi utgår från den här strukturen, att det ligger någonting i att apor börjar om. Jag är inte säker på att de gör det, och någon mer kunnig kring djur skulle säkert kunna motsäga mig. Men vi tar det som en metafor, att apor liksom, kan inte ta med sig något minnevetande. Så tycker jag den här filmen är ganska bra. Apan passar bra in. Det finns någon form av apliknande existens i de här ensamma människornas sätt att vara. Men som jag tänker på det när jag... varför jag gillar apor, först och främst tycker jag gillar apor väldigt mycket. Ja. Och jag tror vi människor gillar apor väldigt mycket. Du har ingen apa hemma? Nej, det var inte. Men jag hade faktiskt en liten apa en gång. Ja, vad var det? Ja. Men det kan vi prata om någon annan gång. Ja, det gör vi. Men om ni kommer till ett apar på ett zoo så brukar det vara väldigt mycket människor som står och tittar på aporna. Och
jag tror att det finns en anledning som vi var fascinerade av aporna. Det är att apan är ju någon som har våra instinkter och drifter. Någon som står ganska nära oss. Någon som vi kan spegla oss i. Men primaterna skäms liksom inte över sina instinkter och drifter. Ja, just det. Och jag är väldigt upptagen av skammen liksom av de här karaktärerna ofta när de försöker hantera att man har gjort någonting på en instinkt, en överlevnadsinstinkt som det till exempel är i Turist då. Eller här finns det andra typer av instinkter när de är under den här A-performance-middagen när alla sitter så här paralyserade och ta inte mig, ta någon annan. Den här flockdjursinstinkten då. Och att det finns i konflikten i våran idé om att vi vill vara civiliserade, vi vill anpassa oss till den kulturen som vi befinner oss i. Men det är hela tiden i en sorts konflikt med att vi också har instinkter och drifter som vi också vill ge utlopp för. Och att det är när det sker en krock mellan de två, där tycker jag alltid det säger något intressant existentiellt om människan. Liksom. Att det är det vi behöver tampas med på något sätt. Och att vi alltid har ett utifrån perspektiv på oss själva. Och det var väldigt roligt, jag kan bara berätta om han som var väldigt skicklig på att spela apa då. Terry Norton heter han. Och vanligtvis så spelar han apa i sån här Planet of the Apes och de här filmerna. Då har han såna här gröna prickar på sig och så bygger de en päls på honom i datorn efteråt då. Men vi filmade en närbild på honom. På hans ansikte. Och när han skulle gå i ansiktsuttrycket bara från apa till människa. Och då var det precis så här att han beskrev om hur utifrån perspektivet tittar på honom och så långsamt låter han det gå in i sig själv och så släpper han utifrån perspektivet och så bara tittar han och är han. Och upplever inget krav liksom, på hur han ska vara utan reagerar bara utifrån liksom, de materiella omständigheterna som finns runt omkring honom då. Och inte någon idé om en självbild eller sådär. Och därför tror jag det är befriande att titta på apor. Det är därför också liksom konsten och litteraturen har väl använt sig av apan väldigt ofta i den typen av sammanhang. Att vi speglar det där primitiva beteendet liksom utan den reflekterande människans perspektiv på oss själva. Så därför är aptemat lite grann med i filmen då, jag vill säga. Om jag ställer dig en fråga där, Ruben. Hade Christian och kvinnan där, hade de människosex eller apsex? Alltså jag skulle vilja påstå att det är så sex ser ut. För både apor och människor? Okay. Vi är väldigt vana vid att se det med lite något sorts romantiskt skimmer ofta när vi tittar på film och sådär. Ja. Men rörelserna som finns är ju väldigt mekaniska. Och det kanske känns på ett annorlunda sätt. Ja. Men det är inte så långt ifrån som det ser ut. Du tycker inte det, eller? Ja, jag är intresserad av i det här fallet just hur du tänker. Men jag kan ställa en ny fråga som är en fortsättning. Tycker du att de hade en bra kontakt med varandra? Nej. Det här är på allvar. Jag tycker att det finns ett ögonblick när de kysser varandra, när de ska närma sig varandra. Ja. Du vet, man kan treva sådär. Man vet inte riktigt. Det är en person som man har lagt sig i samma säng men som man aldrig har träffat förut. Och så när de ska börja närma sig varandra. Och det finns något ömt i det ögonblicket där. Sen har jag ju hoppat över mycket av det andra. Lite ömma som sker mellan dem. Och sen så är det ju något annat som sker liksom. Jag tänker så här att apor kan väl inte känna till vilket namn den andra apan har. Nej. Och det var ändå en fråga som hon ställde sig. Vet du vad jag heter? Ja. Men där var jag väldigt intresserad av det här. Men det kontraktet som hon upplever att de har gjort då som människor liksom, och som hon hänvisar till som är ett outtalat kontrakt på ett sätt att jag älskar den dialograden där som är ju hur löser vi det här är ju hennes första fråga. Ja, just det. Och han är ju lösa vad då? Ja, men det som har hänt mellan oss. Ja, just det. Och då anammar hon ju något kontrakt som inte han liksom har lust att ställa upp på liksom. Alltså det är väl i
Eller det är liksom det som jag är intresserad av i den scenen då. Jag tänker när vi ändå kom in på Christian Per Magnus, så vet jag att på din förra film, så när vi hade samtalet så berättade du att många av de karaktärerna som du har i filmen så har du liksom snappat upp. Du verkar vara en person som liksom är observant i din vardag när du lever, så du kan se scener och så kan du liksom ta till dig det och sedan liksom bygga in det i en karaktär i de filmerna som du har. Och jag undrar naturligtvis då, vem har byggt upp Christian? Nej, men det är nog väldigt mycket från egna erfarenheter, det är det ju. Kondomscenen är det en kompis till mig som upplevt. Så det är inte min egna erfarenhet, men väldigt många är egna erfarenheter liksom. Och att jag tycker upplever alltid, jag skulle vilja gå tillbaka till det här med när Per Magnus säger att det liksom inte finns någon kontakt mellan människorna i den här världen. Jag tror att jag tittar inte riktigt på film som att jag håller på egentligen så skulle jag vilja likna mina filmer mycket mer som ett sociologiskt experiment faktiskt. Att du sätter upp en fälla för individen och så tittar du hur individen agerar i den här situationen. Och det som är så vackert med sociologi tycker jag, det är att sociologi har en förlåtande blick på oss människor trots att vi misslyckas. Att den är nästan mer intresserad av vårt misslyckande liksom, för att man kan göra ett exempel på någonting som pekar på någonting om vårt beteende. Och på samma sätt så försöker jag ju sätta fällor för karaktärerna i de här olika situationerna. Och filmerna är nästan lite ett upprepande av olika fällor liksom, som de här individerna ska hantera. Och när vi misslyckas, då tycker jag det händer någonting som jag upplever som intressant. Och så, sen speglar inte det riktigt min bild på mina medmänniskor eller så. Det är inte så att jag tycker att vi alltid misslyckas. Jag tycker vi är ganska bra på att liksom hantera sociala situationer. Vi vet oftast hur vi ska bete oss. Men när vi misslyckas, då händer det någonting intressant då. Och att vi är väldigt ovana att titta på det på film också skulle jag vilja säga. För vi är så vana vid att lyfta upp hjälteexemplen där vi lyckas i livet och där vi gör någonting som anses som eftersträvansvärt eller sådär. Och jag är intresserad av misslyckandet. Jag tänker på Christian är ju en central person i den här filmen. Det är ju liksom huvudskådespelaren och huvudkaraktären. Så det finns ju ganska många scener som man skulle kunna liksom lyfta fram. Per Magnus lyfter ju fram den här sexscenen. Det som slog mig är att när jag tittade på filmen innan här så bara tänkte jag att det var ganska långt in i filmen innan jag insåg att han hade barn. Och nu när jag tittar på filmen igen så tittar jag på klockan och det var jag tror nästan 90 minuter in i filmen som barnen kommer in. Och det finns liksom olika situationer sedan när barnen finns med som liksom på ett sätt skulle kunna spegla an lite grann kring Per Magnus fråga kring samtalet. Och på ett sätt så finns det någon kontakt mellan Christian och barnen och på ett sätt finns det inte det. Han lämnar dem ganska mycket ensamma ibland och du inledde ju här förut med att säga det att förr i tiden så kunde man lita på de vuxna på ett annat sätt. Nu finns det scener när han lämnar lägenhetsdörren öppen och går ut och letar efter den här pojken. Och han tänker gå in till det här lägenhetskomplexet och lämna barnen ensam i bilen på en plats där Christian bara någon kväll tidigare var en situation som var ganska obehaglig. Vad tänker du kring liksom, och det här är också en fråga till Per Magnus, men du kan börja. Vad tänker du kring dagens föräldraskap? Är liksom Christian en typisk förälder eller är det någonting som du vill liksom iscensätta som någon form av ytterkanten? Eller vad tänker du kring föräldraskapet idag? Ja, men jag tänkte på ett sätt så tyckte jag det var roligt att göra honom till pappa ganska sent i filmen. Eller att han lever ett varannan veckaliv liksom. Och att det ena veckan kan se väldigt annorlunda ut från den andra veckan i ett sånt där singel varannan veckaliv pappa. Ja. Och
barnen kommer instormande liksom som någon sorts ingrediens som man nästan har glömt bort att de finns i ens egen liv. Man nästan blir påmind av det själv. Ja, just det här ska jag också ta ansvar för nu då. Och att barnen på något sätt skulle stå för någon sorts intimitet hade jag tänkt liksom, i hans liv. Och jag kan ju hålla med om den här liksom individualistiska, att vi är en väldigt individualistisk tid där vi liksom, ja, men som vi också pratar om när vi pratar om turist, att från att ha levt i storfamilj så har vi gått till att leva i kärnfamilj, så håller vi på att gå till en sorts samhällsstruktur där alla bor ensamma i lägenheter, alltså där vi är liksom i singelhushåll. Stockholm är väl den staden i världen som har flest singelhushåll i hela världen. Som väl säger någonting om oss människor, hur vi går ner till en mindre och mindre konsumentenhet. Alltså det är mycket effektivare om vi bor ensamma i en lägenhet och köper en tv och en, vad vi nu köper för någonting. För att det blir mycket effektivare konsumenter. Och jag ser ju mycket den ensamheten som vi hamnar i liksom, och individualismen vi hamnar i, ser jag ju väldigt mycket som en konsekvens av den typen av ekonomiska system som vi befinner oss i. Och likadant distansen mellan liksom, barnen och pappan. Också är en konsekvens av att de har skilt sig och att han... liksom att de inte lever i någon sorts större gemenskap eller större trygghet, och att när man går utanför dörren då är nästan grannen en främling eller sådär då. Mm. Jag tänker på Magnus, du har ibland kommit med lite drastiska uttalanden som du ibland faktiskt är på det sättet, men ibland uppfattar det mer som du tänker utifrån funktion. Och det är när du kan reflektera över människor att de har inga föräldrar. De har inte haft några föräldrar. Och jag tänker om du skulle kunna reflektera lite grann utifrån din erfarenhet att handleda psykiatrisk personal och att vara i den psykiatriska miljön, och vad du tänker kring föräldraskapets funktion inom psykiatrin. Alltså det finns... Alltså, när man befinner sig i strukturer av förändring, och så är det alldeles uppenbart kring familjebildning, det är förändringar som sker, så finns det, kan man väl säga, två ytterlighetspunkter. Den ena är att följa med den där förändringen och inte ha något tänkande överhuvudtaget i förhållande till förändringen, utan man tänker att det som är, det är sant, och det som sker, det sker, och det finns ingenting mer att tillägga. Det är den ena punkten. Den andra punkten, det är att man är magistral motståndare till alla former av förändring och önskar att någonting skulle vara som det en gång var. Jag tror inte man kan placera sig vare sig på det ena eller det andra stället i en sådan förändringsprocess. Ruben är ju, tror jag, intresserad av de här frågorna på ett väldigt påtagligt sätt, och som ju märktes i Turister och som märks också här. Han är ju förälder på det sättet att de använder ordet pappa, och han är förälder också på det sättet att han förbinder sig till barnen och lyssnar på dem på något sätt. Men han är ju inte förälder på det sättet att det man tänker sig att en familj är med avseende på en institutionell konstruktion. Mamman till exempel, hörs hennes närvaro eller på deras historia är mycket mer knuten till här och nu, istället för att de får någon rekonstruktion av deras gemensamma historia. Men jag tror att vad det gäller ni som jobbar inom psykiatrin och som jobbar med patienter, ni kommer att få höra väldigt mycket olika familjebildningar. Folk som inte har kontakt med sina föräldrar, och folk som har olika föräldrar. Så det finns ju adoptivpappa, biologisk pappa, plastpappa,
tillfällig pappa eller någonting annat. Och på samma sätt med mödrar. På Freuds tid, som jag ju har sysslat en del med, så bestod det ju närmast av att bandet mellan föräldrar och barn var så starkt så att barnen inte kunde hitta fram till någon form av frihet i sitt val, och därmed såg liksom den psykologiska dramat helt annorlunda ut. Men det måste vi leva med, och det måste vi förhålla oss till, samtidigt inte ge upp vad det gäller att försöka tänka kritiskt på den samhällsförändring som sker. Och det gör ju, tycker jag, också Ruben i den här filmen. Jag tänkte på vad du sa där, det fick mig att tänka för övrigt på Bob Dylan, som ju säger ett sånt här yttrande. När han säger there is no success than failure, and the failure is no success at all. Och att det liksom misslyckandet och liksom och det är ganska fantastiskt, tycker jag, att du lyckas med att få en så pass lång film vara intressant utan det djupt mänskliga behovet av att hitta något harmoniskt, något lyckat, någonting vackert. För det är ganska svårt att hitta i din film. Det är liksom, alltså där man tänker, alltså vi människor har också behovet av drömmar som vi kan tro på. Drömmar som bär upp oss. Det behöver också de psykiatriska patienterna, trots en serie misslyckanden som ju karaktäriserar inte sällan flera psykiatriska patienter. Vad det gäller arbetsliv, bostadsliv, ekonomi, kärlek och föräldraskap. Och du lyckas ändå skapa en film där det inslaget av harmoni, drömmar och lust är väldigt frånvarande, eller ganska systematiskt frånvarande. Och samtidigt som jag tror att det behöver vi också, och ändå får du ihop det här. Men, bara en sak som jag tänkte på när jag hörde säga det då. Det som jag tror, eller det som skulle vara det roligaste om man lyckas med, tycker jag, när man gör film, det är att man lyckas skapa en diskussion efteråt. Att man skapar ett utrymme där vi diskuterar vissa frågor inne på biografen här, och liksom man tittar på de här frågorna. Och sen efteråt när man går ut så måste man liksom på något sätt diskutera de här frågorna tillsammans. Där uppstår mötet för mig väldigt mycket. Det är ju när vi diskuterar filmen efteråt, eller blir tvungna att diskutera den. Ibland har jag att människor är tvungna att diskutera filmerna. Det gillar jag väldigt, väldigt mycket. Och det mötet som uppstår där är ju ett verkligt riktigt möte mellan biopubliken som har varit. Medan när jag brukar gå på bio och jag tittar på någon sentimental liksom så här film om vackra och stora känslor, och sen när jag går ut därifrån så har jag ingenting att säga till den här människan jag har varit och tittat på filmen med. Det är mycket, mycket obehagligare för mig. Jag förstår vad du menar. Då definierar du dig själv som intellektuell. Och det tror jag inte är alldeles självklart att alla som går på bio gör. Alltså du glömmer du bort till exempel, bion tror jag också är en plats där människor kan leva ut, att gråta, att vara jätteledsen. Man kan se en människa på bio som älskar en annan människa, som får en av de människorna cancersjukdom. Och så tänker man, det är ju fruktansvärt hemskt. Man blir jätteledsen om man lever sig in i människors situation. Och då har bion en annan funktion. Det du skisserar, som ju ligger kring sociologi och ligger också kring det intellektuella samtalet som fortsätter efter. Och det tycker jag är väldigt bra. Alltså. Men man måste förstå att många andra vill gå på bio av andra skäl. Absolut. Ska du säga något, Ruben? Nej, men jag tycker att Per Magnus står lite för en konventionell blick på filmen också. För att väldigt mycket av det du säger håller jag med om. Men jag upplever också att läsningen av filmen utgår ibland från en konventionell önskan om vad bio är för någonting. Eller inte en önskan, men en konvention som vi är vana att bio är. Och då blir det som att man ibland går på
inte innehållet i filmen, utan man saknar konventionen. Och då kan man ibland begränsa sig samtalet om det man har sett, tycker jag då. Så jag tycker det här rummet som är ju så starkt bundet av konvention. Vi har ju så extremt mycket bilder av vad det är vi ska uppleva och hur vi ska uppleva det vi ska vara med om här på biografen. Vi är väldigt vana vid en protagonist och en antagonist till exempel då. Och en protagonist är ju den som ska stå för de rätta värderingarna och antagonisten är det som står för de dåliga värderingarna. Och sen förhoppningsvis i slutet så vinner protagonisten över antagonisten. Och väldigt mycket av den typen av film vi tittar på är ju en person som förlorar sin värdighet i början. Ni kan ju tänka på det här i fortsättningen när det går på bio. Hur många filmer det är som någon som har förlorat sin värdighet eller sin position på något sätt i ett socialt sammanhang. Och sen i slutet så vinner man den här sociala positionen eller man vinner tillbaka sin värdighet och då kan vi gå ut i biografen. Och det är ett väldigt amerikanskt sätt att beskriva världen. Det är ett väldigt anglosaxiskt sätt att beskriva världen. Att det finns ett väldigt tydligt rätt och fel. Och om man bara kollar på hur filmer har använts i filmhistorien så är den bygger ju ideologi. Så till exempel har ju filmen byggt liksom ideologi kring kärnfamiljen, den typen av familjebildning som man kan titta på som är så extremt starkt rådande om man tittar på amerikanska filmer. För det måste du hålla med om, Per Magnus, att familjeskildringen i en amerikansk film eller en europeisk film ser väldigt annorlunda ut. Och att om man tittar på den amerikanska idén om familjen och så vidare så är den väldigt, väldigt det är som en sorts konsensus, en norm, något rådande. Och även om man kan försvara den, för det kan jag ju också känna att jag vill försvara den i vår tid, men man behandlar den som ett fundament för att vara människa. Till och med aporna lever ju i kärnfamilj i amerikansk film. Trots att de inte gör det i vår tid. Ju. Och så att där blir det väldigt mycket ideologibyggande. Och den typen av ideologibyggande tycker jag du är lite inne på, Per Magnus. Liksom. Och som vi måste se när vi fostrade en viss typ av kultur. Och det gör oss liksom bundna i den kulturen när vi försöker tolka det vi tittar på. Ja, det ska jag svara dig omedelbart. Ja, tack. Ja. Det är en något förenklad bild av verkligheten. Ja. Och vad menar jag med det? Ja, alltså det som kännetecknar det moderna samhället, det är att det finns simultana beskrivningar, olika beskrivningar som existerar samtidigt. Ta i vårt svenska samhälle, man kan säga mycket om Lars Norén, men att säga att han har skildrat den lyckliga kärnfamiljen, det är en väldigt speciell tolkning. Och säga att till exempel Michel Houellebecq i Frankrike skildrar lyckliga och harmoniska människor som tror på framtiden och drömmer, det är helt osant. På samma sätt kan man säga att den litteratur som tar sin början på 60-talet i Frankrike, till exempel via Samuel Beckett och den fortsättning finns, det är gestaltandet utav misslyckandet, det absurda, omöjligheten att tro på den andra och instängdheten. Så på det sättet kan man säga, i det samhälle vi lever nu i finns både den djupt kritiska skildringen av människan och hennes utsatthet gestaltad både i film och litteratur, och mer ideologiska framställningar som har i grunden ett äldre ideal som jag tror att avståndet mellan det idealet och faktiskt liv är ganska stort. De här exemplen som du räknar upp, alla de tillhör ju på något sätt exempel som riktar sig till en intellektuell publik då, som vi pratade om innan. Ja, det kan man säga. Och de andra exemplen som du tog upp, de här där man får sitta och gråta, då blir jag intresserad. För är det så att vi har lättare att gråta till någon sorts bild som redan är, låt oss säga, vi kan gråta av barnet som skiljs från sin mor liksom.
att de bilderna som vi kan sitta och gråta över, det är någon sorts liksom rådande idé som vi har och som vi praktiserar i samhället. Medan de bilderna som vi liksom hamnar i någon sorts konflikt med då, eller som Lars Norén eller sådär, de ifrågasätter någon sorts rådande uppfattning om det livet vi lever i. Ja, jag tror att det ligger någonting i det. Jag skulle kunna uttrycka mig lite annorlunda, men jag tror i grunden så att de personer som fortfarande har en extrem tilltro till den andre och den andres betydelse av bandet, och som psykologerna kallar det, där själva anknytningen och brottet i förhållande till anknytningen är traumatisk, där finns gråten, och det gestaltande som tar sikte på människan som har gett upp anknytningsförhoppningen, där är det någonting annat. Där förs vi mot den intellektuella reflektionen. Absolut är det så. Min tanke är väl så att vi behöver både och. Inte så att jag vill föra en propagandistisk normativt slag för att enbart skildra motsatsen till det som de här problematiserande föreställningarna. Inte alls. Vi behöver både och. Jag skulle komma in på ett annat område som har med tolerans att göra. Och då tar jag min utgång i den scenen där du gör debut som skådespelare, Per Magnus. Och det är en ganska beklämmande och sorglig scen på ett sätt, där den här personen med Tourette gör liksom allt mer ljud och säger allt mer groteska saker, och det finns liksom en tolerans i början där. Först en liten förvåning och sen blir det en tolerans där man försöker hjälpa varandra att vara tolerant mot den här personen. Men ju längre scenen lider, desto mer får man en känsla av att liksom publiken där vill att någon ska ingripa. Och jag tror nog att om man skulle titta på de som sitter här, så jag kan tänka mig att några hade nog tänkt sig att det ingripande skulle vara att han blev utkastad. Men istället så träder Per Magnus in och säger då: försök att vara lite toleranta. Han lider av en neuropsykiatrisk sjukdom. Hans vilja styr inte honom. Just det, den glömde jag. Och då tänkte jag skulle höra med er lite grann vad ni tänker kring tolerans. Du är otålig att höra, men jag ska ta några exempel. Om man tar till exempel publiken här. Låt säga nu att vi är mitt inne i ett samtal, publiken sitter här andäktigt och lyssnar på det samtalet som ni två har med varandra. Och så skulle det vara en person med Tourette här inne. Och så skulle den personen bli allt mer störande, så att alla som sitter här och vill lyssna på samtalet blir störda av det samtalet. Det är ett exempel. Ett annat exempel är att du, Ruben, kanske ska gå ut och äta middag i en väldigt viktig symbolisk situation. Och bredvid där i bordet så sitter en person som beter sig helt groteskt på olika sätt, så att du kan liksom inte, din matlust försvinner helt. Och personen sitter kvar där och det är en fråga vad som händer då. Eller man kan tänka sig en annan. Vi har ju våra psykiatriska patienter. Man skulle kunna ha en person till exempel när du är på en semester och du har din första semesterdag, du har hyrt en solstol och så ska du lägga där i solen. Och då har du en person som är tvångsmässigt upptagen vid att gå runt i en solstol. Och det här är lite olika exempel på, man skulle kunna ha flera exempel på. Om Per Magnus som jag förklarar för mig vad det är som händer, då kanske jag skulle acceptera det. Men kan vi ha hur mycket tolerans som helst? Jag kan berätta det här exemplet som finns med i filmen och som är ett ganska vackert exempel faktiskt. För att då var jag på Stadsteatern i Stockholm och jag har en kompis som heter Mattias Andersson som är dramatiker och regissör från Göteborg som hade premiär på en pjäs. Och då sitter vi i publikhavet i den här gradängen och så i mörkret så ser man plötsligt någon som liksom... Och bland alla de här nackarna liksom. Och det blir sådär, vad var det där?
Såg jag riktigt nu liksom? Var det verkligen det som hände? Och så sitter man och man är lite på halvspänn sådär att det där ska hända igen. Och så plötsligt så liksom slår han i händerna igen och liksom höjer rösten och sådär. Och det blir en otroligt intressant situation mellan honom och det som skedde på scenen. För att naturligtvis, det finns ju ett socialt kontrakt i nästan alla situationer. Det finns ett socialt kontrakt om hur det är tänkt att vi ska bete oss. Och om någon bryter det beteendet, då har vi en ny spelplan som vi alla nästan inte är så vana att hantera. Och det som var fint då med den här situationen på Stadsteatern i Stockholm, det var att den här mannen, han hade fått bomullshandskar. Och att när han kom till publiken, då visste man det i liksom ensemblen. Då gick ju personalen ut och berättade, idag är vår vän här liksom, som är väldigt intresserad av teater men som har Tourettes syndrom då. Så att då är skådespelarna också beredda på det. Så där hade man bestämt sig för att han ska ha rätt att gå och titta på teater. Trots att det kommer ske det här då. Det är en väldigt intressant och svår fråga. Liksom, var drar man den gränsen någonstans? När får man inte gå på teater längre? När får man inte delta i en sån här diskussion? Men jag menar, scenen i filmen, där känner jag mig som Tourettesmannen när jag hör den här liksom, kvasiteoretiska konstsnacket på scenen. Då vill man ju för fan opponera sig. Så att jag identifierar mig också med Tourettes-personen i det här fallet. Men jag tycker det är väldigt, väldigt svårt att svara på den frågan. Jag tycker jag har ju sagt ifrån många gånger när jag tycker att någon inte beter sig som de borde göra. Och ja. Ska du följa med Ruben och förklara för honom hur han ska förstå saker och ting, Per Magnus? Alltså, det finns ju en mycket mer realistisk syn, eller en realistisk händelse som ofta inträffar och som är mer vardaglig och som jag tycker ändå finns anledning att reflektera över. Och det är när barn befinner sig i kulturella sammanhang, till exempel på teatrar eller på en konsert, och beter inte de sig som vuxna, så är det ju alltid några människor som är väldigt störda över, kan du inte ta bort dina barn härifrån, eller kan ni inte gå härifrån? Och jag vill sitta här och njuta av den här konserten, eller jag vill vara närvarande. Och det tror jag att väldigt många människor har svårt för och tycker att det är deras lagliga, rimliga rätt att få vara i fred och ta del av den. Vad det gäller jag tänkte på den här scenen, nu blev det ju nästan likadant i Rubens film. Och den här killen som var apa och förstörde festen, i psykiatrin hade det blivit bältesläggning. Det är ju ingen tvekan. Så mycket, han hade övermannats och lagt i bälte och tvångssprutats. Han störde för mycket helt enkelt. Han gjorde människor blev vansinnigt rädda. Och då, ofta är det ju då med argumentet att det är bäst för personen själv. Alltså det är grundtanken. Varför lägger man enskilda patienter i bälte? Ja, en huvudtanke, och det vet ju Tobias som har mandat att fatta beslut i sådana frågor. Det är ju också med argumentet att det är bäst för personen själv. Och att det är mer förstörande för personen att låta honom, i allmänhet honom, ibland henne, fortsätta på det sättet. Så att jag menar, vi är det irrationella momentet och människors irrationalitet, i synnerhet när det inkluderar någon form utav våld och aggressivitet. Det är vi otroligt oroade för och svåra. Det är svårt att hantera. Och det är därför tror jag till exempel att en viss form av intolerant våldsideologi ibland kommer som reaktion på ett kanske pseudotolerant samhälle. Jag tänker på när man pratar om det här med tolerans så blir det ju så tydligt då att om det finns en person som genast förstår när den här personen har Tourettes syndrom, då kan man ju också hantera den på ett helt annat sätt. Så att kunskap är ju en möjlighet att vara mer tolerant, gör ju oss
får ge oss en möjlighet att vara mer toleranta. Och jag tycker att det är intressant att samtidigt som vi diskuterar det här med hur toleranta vi är då, för att jag tror att ett problem för oss människor är att vi är extremt konforma. Vi vill inte sticka ut. Vi tycker det är livsfarligt att sticka ut från gruppen. Och därför blir en person som ju då gör det så här extremt tydligt blir ju ett moment som vi inte vet hur vi ska hantera. För vi kan inte få den här personen, ursäkta nu får du lugna ner dig. Vi vill inte heller dras in i den här situationen. Och om man då tittar på den motsatta situationen, om vi då har ett kollektiv som gör något jävligt dumt, då ställer vi ett krav på oss som individer att opponera oss mot det här kollektivet som beter sig väldigt dumt. Blir på något sätt att ta den här rollen av Tourettes syndrom-personen. Att våga sticka ut, att våga göra någonting som är totala motsatsen än vad det sociala kontraktet säger att vi ska göra. Och jag vill bara ta en liknelse. Ni vet det här Milgram-experimentet där man gav elektriska chockar. Det känner ju alla till. Liksom. Man gjorde om detta i fransk tv. Och då gjorde man det som en tv-program där man kunde vinna 1 miljon euro. Och den som var testpersonen satt då och skulle svara på frågor. Lyckades den inte så fick en testperson ström. Och man kom närmare och närmare den här miljonen euro då, ju mer ström den här testpersonen fick i sig. Och där ställs man ju inför samma liksom, typ av situation. Alltså att ställa sig utanför det här normen i det där kollektivet då, eller förväntningen i det här programmet då. Och då var det 2 stycken personer som vågade opponera sig mot detta. Och den ena var en person som var uppvuxen i en kommunistdiktatur och tyckte att det här påminde om någon sorts en väldigt auktoritär situation då som man inte kunde opponera sig mot. Och den andra personen var elektriker. Och där var det på samma sätt, alltså det var kunskapen som gjorde att jag kunde bryta det här som pågick då. Och på samma sätt som om det kommer en individ alltså som beter sig väldigt märkligt, att det är kunskapen i sig som liksom lyckas göra oss hantera situationer på ett medmänskligare sätt då. Kunskapen kan ju även göra oss det motsatta, men att det finns en viss typ av kunskap som kan få oss att agera på ett medmänskligare sätt. Alltså det är den franska upplysningens grundläggande tanke. Alltså den kunskap som tar sin startpunkt i mitten av 1700-talet och som också är knuten till den franska revolutionen. Och det är att kunskap gör oss tolerantare och därför är kunskap centralt. Sen är det väl så att personer som vågar i specifika situationer stå upp mot det förväntade beteendet och personer som bryter emot vad de flesta gör och tänker, det är per definition undantagsmänniskor. Vi har ju personer då, till exempel i Ryssland som Alexander Solzhenitsyn, vi har personer här i Göteborg som Torgny Segerstedt som var en av de verkligt få personerna som bröt emot det högernazistiska tänkandet som präglade väldigt många ansvarsfyllda personer i ledande ställning. Antingen i form av tystnad och någon form av tolerans, men de som tog striden och som uppenbart vågade artikulera någonting som innebar en risk. För det får vi komma ihåg. Det finns också ställningstagande där man skiljer åt när man tar en risk själv eller där då man bryter mot det normativa utan att ta någon egentlig risk. Det är 2 kvalitativt skilda situationer. Torgny Segerstedt tog risken säkerligen i förlängningen att bli mördad helt enkelt. Och det är någonting annat. Och sådana undantagsmänniskor finns det alltid. Men de är precis i minoritet, i kraftig minoritet. Jo! Nej! Innan vi släpper in publiken så tänkte jag bara att istället för att vi 3 har ett samtal efteråt om vad ditt nästkommande projekt är och att vi bokar in en sån här sittning om ett par 3 år igen, så tänkte jag att du skulle få berätta det för allihopa. Vad är ditt nästa projekt? Herregud, jag kan prata väldigt länge.
om det. Jo, men titeln på det här är Triangle of Sadness. Och då skrattar vissa och säger nu var det rutan och nu kommer triangeln. Men det är bara en tillfällighet. För en Triangle of Sadness, det är när man har en bekymmersrynka, kallas det på svenska. När man har en rynka mellan ögonbrynen, ni vet. Och som man får då av att man har haft väldigt mycket problem i sina liv. Men var inte orolig, för det kan man fixa på 15 minuter med botox. Och nästa film utspelar sig helt enkelt i modevärlden och skönhetsindustrin. Min fru är ju modefotograf och har berättat väldigt roliga historier om den här världen. Och jag är intresserad av hur utseende, skönhet i sig är ett väldigt intressant att gå in i skönhet och titta på det. Skönhet är ju intressant på det sättet att utan att du har bildning, ekonomi eller talang så kan du få det att klättra väldigt fort i samhällshierarkin. Till exempel om du är en atlet, då måste du träna nästan 10 000 timmar innan vi vet om du är tillräckligt bra för att lyckas göra någonting av den där. Men skönhet kan man födas väldigt olika platser i samhället och så plötsligt klättra väldigt snabbt i hierarkin då, och göra en ekonomi av det. Och när skönheten blir ens ekonomi. Och huvudpersonen är en fotomodell, en manlig fotomodell som kanske är 28 år eller något sånt där. Han står på toppen av sin karriär. Han är ansiktet utåt för ett stort modeföretag, typ Hugo Boss eller något sånt. Men han har ett problem, och det är att han börjar bli tunnhårig. Och det kanske inte syns så mycket på honom i bilderna sådär, men det sätter sig i hans självförtroende. Så man kan nästan se skillnaden från bilderna innan han var medveten om detta och efter han var medveten om detta. Så när han då ska bära upp det här, den här bilden av sig själv och vara det här objektet då som man förväntas att vara, så är det som att det sätter sig i hans självförtroende då. Och det andra som är problemet för honom, det är att när man är väldigt bokad eller när man är väldigt kopplad med ett varumärke som Hugo Boss till exempel, då vill ingen annan riktigt boka än. För att då gör man ju reklam för det här märket, man är så kopplad med det varumärket då. Men då har han en väldigt gullig agent, har jag tänkt. Han som bryr sig om honom och tittar på håret och hur går det med din hårväxt och sådär. Och han har ett förslag. Och det är att för att vi ska rebranda den här modellen då, så vore det väldigt bra om man blir tillsammans med en känd flickvän. För då kommer han ju då bli den personen som är tillsammans med den här kända personen och inte bara han som representerar Hugo Boss-märket då. Så att jag tror att den här filmen, Per Magnus, du kommer nog tycka att människorna är ännu ensammare i nästa film. Men jag tycker att det ska bli väldigt spännande att titta på det. Och jag vet inte om ni känner till det med modellvärlden och sådär nu, att om man är en fotomodell så börjar man ju även fråga hur många Instagram-följare de här modellerna har när de ska bli bokade för sina jobb. Så det kan ju vara så här, om man är på en sån casting då för att bli fotomodell så kan, de säger så här, alla som har under 400 000 följare, ni kan lämna rummet nu. Så återigen, om man tittar på det här då med ekonomin och hur den dras ner till minsta möjliga nämnare. Alltså som modell ska du även ha din egen marknadsföringskanal klar. Så det ställs ett extremt tryck och ett extremt krav på oss människor i det här, i den här tiden vi lever också då, i den här sociala medier och de mekanismerna vi ska hantera i det då. Så det ska gå in med humor, hoppas jag också då. Och när har filmen premiär? 2020. Okay. Louise finns någonstans där ute med en mikrofon. Det är rätt mycket ljus här, så jag ser inte ifall publiken räcker upp handen. Men Louise har en mikrofon någonstans och vi har en fråga där borta, tror jag. Ja, Johannes Nordholm. Tack för den jätteroliga och jättehemska filmen. Tänkte på en sak i historien, att den rör sig mellan ganska extrema sociala skikt i samhället. Från tiggarna på gatan till eliten i de fina salongerna.
Och samtidskonsten är också ett viktigt tema i filmen, där eliten så att säga befinner sig då i kretsar där man tar del av konstprojekt som då är konceptuella och teoretiska och liksom ganska löjliga, kan man väl säga på ett sätt. Och min fråga liksom är om den våldsamhet som man lägger märke till hos eliten. De framstår ju som vad ska man säga, lika våldsamma och liksom dåliga i sitt beteende som de som har det mycket sämre ställt. Man kan nästan säga att de framstår som värre liksom än de här människorna som har det mycket sämre materiellt. Tänker ni att det är så att säga? Jag tänker liksom att en föreställning man skulle kunna ha är ju att personer som har det bättre materiellt sett kan vara mer civiliserade, att de skulle kunna bete sig liksom på ett bättre sätt utifrån att de på olika vis har fler behov tillgodosedda rent materiellt. Eller liksom, är det någon tomhet så att säga som finns i vårt samhälle som finns i alla sociala skikt? Jag kan börja prata om de här, liksom om man tittar på relationen mellan Christian och de här tiggarna som man konfronteras med då, som jag tycker är intressant för att det är någonting som är ganska nytt liksom för oss svenskar. Det var ju inte så jättelänge sedan vi stötte på att Schengenavtalet skedde och liksom de här rumänska människorna kunde komma och sitta och tigga på våra gator då. Och jag upplever inte kyla i vårt beteende när det gäller det, utan jag upplever en maktlöshet, liksom att man känner att man inte har en möjlighet att förändra den här personens liv som sitter där på gatan. Att jag upplever att det som jag eventuellt gör mot den här personen kommer inte liksom förändra annat än väldigt kortsiktigt då. Och då i det uppstår det någon sorts liksom, hopplöshet, och där slutar jag också engagera mig på något sätt. Och att om man tittar på det som jag tyckte var intressant var att vi väldigt snabbt slutade att prata om hur löser vi det här problemet på en samhällsnivå. Alltså hur organiserar vi oss tillsammans för att hantera det här problemet. Ska vi höja skatterna med 0,01% för de rikaste i det här samhället för att ta itu med det här problemet med de här människorna som sitter på gatan? Nej, istället så drog man ner det problemet till en individuell nivå, och vi skulle ha någon sorts moralisk diskussion med oss själva som individ om vi hjälper dem eller inte hjälper de här människorna. Vilket ju är liksom ett hopplöst sätt att överhuvudtaget försöka hantera det här problemet på, tror jag. Och sen kan man liksom ha diskussioner om moral och så vidare om man skulle göra någonting eller inte. Och det är som att man är helt obsessed vid den diskussionen när det gäller en individuell nivå, istället för att säga det. Låt oss nu lösa det här. Det här är ju tramsigt för fan att vi låter det se ut så här på gatorna liksom. Och att det var ju det som också det var ju det som tiggeriet passade som handen i handsken i det skandinaviska samhället, tycker jag. Den slog an någon sorts dåligt samvete i oss som gjorde att vi blev väldigt handfallna inför det. Och att det blev samtidigt som vi var så här, ska inte staten ta hand om det? Eller är det upp till mig som individ? Alltså frågan bara försvann däremellan på något sätt då. Och jag tror ju att det är mycket lättare att vara solidarisk och hjälpa varandra om man befinner sig på en högre position i samhällsskiktet. Men tyvärr tycker jag det verkar vara så att vi är väldigt solidariska mot de andra människorna som finns på samma del av samhällsskiktet. Så att solidariteten liksom bryter sig inte igenom liksom det där skiktet och sprider sig ut till andra. Idag tycker jag inte att det verkar som att det är så. Så att ju rikare är desto mer solidariska är vi mot våra klasskamrater då. Alltså på din fråga, Johannes, så tror jag att alltså vi tänker förenklat. Det är en av de största synderna som kännetecknar vår tid, att vi tenderar till att tänka förenklat. En sådan tanke är till exempel att personer som befinner sig i ekonomisk och social utsatthet är antingen bättre eller sämre än de personer som befinner sig
i socialt och ekonomiskt privilegierade situationer. Det finns ingen sådan kausalitet. Rikedom garanterar inte solidaritet. Fattigdom garanterar heller inte solidaritet med andra personer. Däremot tror jag, i förhållande till det som Ruben säger och det som jag själv sa tidigare, det finns alltid en avgörande skillnad mellan när den solidaritet som man proklamerar innebär att man själv får betala eller inte. Att vara solidarisk med människor som inte inkluderar ens egen sociala och ekonomiska situation är helt annorlunda än den skulle inkludera om det skulle inkludera en själv. Det är en absolut avgörande skillnad. Ta till exempel bostadsproblemen. Det är ju många människor som har sommarstugor och det är ju många människor som har ett andra boende. Varför upplåter de inte de boendena om de är så solidariska med människor som är bostadslösa? Skulle alla människor som har sommarstugor eller ett annat boende eller bor väldigt stort, har stora våningar, kanske där 2 personer bor på 160 kvadrat, det finns ju plats för en till utan vidare, som kanske är på Bogehallen där utanför. Varför inte lämna ut det rummet till någon där? Och det kan man säga att folk är, vad det gäller förändringar som inkluderar dem själva, extremt konservativa och ser väldigt mycket mer till sig själva än till den andra. Man ser gärna till den andra i den mån man själv inte betalar ett pris. Däremot är det helt annorlunda när man ska göra det. Jag såg en person som jag har följt lite grann är Michel Houellebecq, som är ju en fransk intellektuell och och författare. Och i samband med att det var val så intervjuade han vem han skulle rösta på. Och då sa han ungefär så här: jag röstar på Macron därför att nu har jag blivit en person som har nått ekonomisk och social ställning. Jag har exporterats till Tyskland, så det får nog bli Macron. Alltså hans solidaritet förändrades strukturellt när han igenkände sin egen situation genom att ha blivit en världsberömd författare. Och det tror jag är tyvärr det som karaktäriserar 99% utav befolkningen. Att det är väldigt svårt när man själv ska... Alltså åsikter, till exempel. Jag är för den kommunistiska utopin samtidigt som jag har en extremt hög inkomst, reser jorden runt, har flera bostäder, bor och äter det jag vill och köper det jag själv vill. Men jag tror på den kommunistiska utopin. Det är inget fel på det, men det är kvalitativt annorlunda än då man själv inkluderas i att förlora någonting om den utopin ska förverkligas. Det är ett kvalitativt olika saker. Ska se Louise om du hittar någon till frågeställare. Ja, hej. Gro heter jag. Jag har en fråga om Ann. Jag störde mig jättemycket på Ann. Och jag undrar, vad höll Ann på med utanför toaletten? Alltså, hade hon varit med och sett den här personen som hade Tourettes eller försökte hon få till någon annan form av kommunikation? Jag begriper. Och så tror jag faktiskt så här att apan var en del av Ann. Det var den ensamma stackars Ann, tror jag. Jag tänkte, nu vet jag inte var du satt någonstans, kan du inte vinka så jag såg? Där var det, hej. Nej, jag tänker att hon har varit på Tourettes syndrom, varit på den här Q&A-föredraget och sett den här Tourettes syndromannen. Och så använde hon det som en icebreaker för att få kontakt med Claes, eller Christian tänker jag då. Och vilket ju går jättedåligt i och med att han inte har varit där. Jag tyckte det var en rolig situation. Jag tänker mig på Ann som en person som är väldigt förtjust i den här Christian, men hon vågar inte säga det.
Så istället så spelar hon ett visst spel liksom på en sorts förutfattad förväntning om hur kvinnor och män och det sociala kontraktet som eventuellt ska existera mellan dem, som kanske är lite föråldrat, som hon använder sig av på något sätt då. Där, det tänker jag lite grann då. Men så hon är lite av en stalker, skulle jag säga. Apan kan jag bara berätta, då kan jag vara helt ärlig när det gäller apan. Jag hade skrivit hela det här manuset till filmen och så tänkte jag så här då, var det någonting som saknas? Jag tyckte det var inte tillräckligt vilt. Det var liksom någonting som var så här, fan vad tråkigt. Jag läser av den här filmen alldeles för lätt och nu så vet jag vad som ska ske och liksom ingenting kommer överraska mig här då. Och då tänkte jag så här, om man tittar på en film och så går det nästan 40 minuter eller så. Och så har man gjort en sorts överenskommelse med publiken hur den här filmen ska berättas. Men plötsligt så kommer det en schimpans gående rakt in i den här lägenheten. Och som publik då kan man ju förvänta sig vad som helst av den här filmen efter det. Den här kan ju ta vägen var som helst efter det. Och det var den vildheten jag ville åt på något sätt. Och det var det som jag tyckte också var roligt. För att det finns ju lite aptema då med den här Terry Norton, den här performance-artisten då som gör de här grejerna. Så att den är använd på det sättet då, ett väldigt medvetet, spekulativt sätt. Men Annie är lite som Lena Anderssons karaktär i den här egenmäktigt förfarandet, tänker jag. En fråga där till dig, Ruben. När apan fick ju sitta alldeles ensam när de stängde rummet där. Tyckte du inte synd om apan då? Jo, jag tyckte att den gjorde det väldigt fint när den tittade bakåt. Ja, just det. Det tänkte jag också. Jag tänkte också. Jag hade faktiskt scener där jag har faktiskt klippt att den går och ställer sig den andra dörren. Den går och ställer sig den andra dörren och tittar på de här då när de har sex med varandra och står och tittar på dem. Som jag kunde klippt in, men det gjorde jag använde aldrig det. Men det var... Utrymme för en kort fråga och så får Per Magnus och Ruben svara kort på den frågan om du har något ytterligare. Jo, jag har en fråga. Hej, jag heter Nikolaj. Jag har en förkärlek för historier som skiljer sig lite grann från den här cykliska berättelsen. Lite som anglosaxiska berättelsen. Lite, alltså det löser sig under filmen. Här med Christian så ser vi en antihjälte så att säga, som jag tycker är väldigt intressant att analysera. Men min fråga är, behövs det egentligen en person som är så självupptagen, så försjunken för att kunna sätta igång den här frågan om rutan? Eller alltså, hur så behöver vi på sätt och vis patologisera hjälten på det sättet för att kunna berätta exakt samma historia? Hur tänkte du då? Jag tänkte så här, att jag ville ha en person som på något sätt trodde på idén om det här konstverket då. Han tycker att det här är en bra idé. Han kan skriva under på de här värderingarna, precis som Per Magnus sa innan, att jag skriver under på de här värderingarna. Och sen så ville jag att han hade den som en övergripande idé om sig själv. Men sen när de här värderingarna sätts i praktiken, då sker det någonting annorlunda. Och jag dömer inte honom som individ, utan jag tänker precis så som Michel Houellebecq säger då. Nu då när jag kommer rösta på Macron för att jag har nått en viss typ av position i samhället. Så för mig, när Christian förlorar sitt jobb, det är egentligen första gången som han blir fri som individ på ett sätt. Han har alldeles för många strings attached till honom som drar i honom i olika riktningar. Men när han förlorar sitt jobb, då blir också första möjligheten för honom att ta ansvar för de här beteendena som han har haft då. Och han försöker då leta efter den här unga pojken. Och då finns det en dikt som jag tycker är otroligt vacker som heter Spela kula av Sten Selander. Jag vet inte, ni kanske har läst den? Den här mannen då som har spelat åt sig 5 kulor när han själv har 50. Och så liksom, först är han stolt, sen ångrar han sig och vill lämna tillbaka de här 5 kulorna till den här skolgrabben, liksom, den här pojken på skolgården. Men så hittar han aldrig honom. Och dikten utspelar sig när berättarjaget har blivit vuxen och ser tillbaka på sitt liv. Och han kan fortfarande inte glömma att han inte gjorde rätt för sig i den här situationen. Han får fortfarande leva med den här skulden. Och så var tanken med slutet på den här filmen. Att när han var då fri och kunde eventuellt göra rätt för sig eller
kom på tanken att göra rätt för sig, då var redan ögonblicket för sent och han kommer få leva med detta då. Det får bli slutordet för det här samtalet och jag vill tacka er som kom hit idag och tittade på Ruben Östlunds fina film och också var med på det här samtalet. Och jag vill tacka Per-Magnus Johansson och Ruben Östlund så jättemycket. Tack för detta. Och jag tänker att vi skulle kunna avsluta med att ge dem en applåd. Tack.